Ja, nu är de över. Dessa dagar. Berättardagarna på Nygård. Där vi befinner oss just nu. Samuel Nilsson heter jag. Och för 3 år sedan påbörjade jag ett projekt i sagornas och sägnernas tjänst. Ekshärad i sagor och sägner. Det har lett till både det ena och det andra. Och i sommar har det lett till att vi har arrangerat vår första sagosommar här uppe i norra Värmland. Jag tänkte ta med er på en liten resa och visa er det vi har gjort i sommar. Och vad ni som inte kom hit missade. Häng med! Ja, här på Nygård i Ekshärad under berättardagarna i sommar så har vi haft nästan 1000 besök. Men fördelat i grupper om 20 och 20. Det har ju härjat en pest här i sommar som ni alla säkert redan hört och vet. Men i vilket fall, vi har haft besökare här ifrån hela Sveriges alla hörn. De har varit stora som små, som ni kan se. Vi har nämligen haft sagostunder vid stavkyrkan där vi har låtit barnen få leva sig in i berättelserna. Vi har haft berättelsevandring uppe på Ekesberget och en utställning här i Logen på Nygård som heter Från Hög till Hökesara. Och ute på terrassen här i sommar har vi haft berättarkaféer för 70 plus, de äldre. För det är just det vi gör i föreningen Skildra. Berättar och tillåter folk att få berätta vidare. Vi har nämligen samlat cirka 300 intervjutimmar ifrån totalt 15 äldre som på ett eller annat sätt är anknutna till Ekshärads kulturhistoria eller har intresset av kulturhistorien här. Och det är just äldre som sitter på de här berättelserna oftast. Som har vandrat från mun till mun, generation från generation, över tid och rum. Och bevarar man inte berättelserna som finns här ute på landsbygden så tror vi i föreningen Skildra att de kommer försvinna till slut. Vad blir det då utav byarna här ute? En tom, själslös plats. Där identiteten som en gång var kommer att ha väldigt svårt att komma tillbaka. Det är så man skapar en kulturidentitet, tror vi, genom att jobba med vårt berättararv tillsammans över generationsglappet. Och det är vad vi gör i föreningen Skildra. Vi bevarar, återberättar och moderniserar skriftliga och muntliga källor på lokal nivå. Just så att vi kan skildra dåtidens berättelser för framtidens samhälle. Ja, i år innan pesten bröt ut så var planeringen att göra 8 aktivitetsdagar. Vi hann att göra en, digerdödsdagen. Lite olycklig sammankomst där, men ja. Planen var att det skulle leda upp till en berättarfestival där vi skulle samla folk från alla Värmlands hörn kring berättandet. Och det är just det vi tror, att kraften finns i vårt berättande och viljan till att berätta vidare. Det kan skapa sånt här. Vackert klädd med en kjol. Men om hon vänder på sig och du ser en svans släppas.
De berättelser vi jobbar med utspelar sig från forntid till nutid. Gamla mytiska sagor och sägner, men också livsöden för folk som kanske bara levde för 50 eller 100 år sedan. Jättarna i dalen, Helgon och Hedning och Digerdöden är de 3 första utav totalt 10 berättelser som vi har jobbat med. Om man tar Digerdöden så har vi ju Ahasverus, den vandrande juden och bågskytten. 2 utav Ekshärads vandringslegender. Det vill säga att de inte ifrån början kommer härifrån, eller vi vet inte om de gjorde det. De finns på flera ställen runt om i Sverige och världen och har färdats genom tid och rum. Vandrat, så som legender gör. Ja, i berättelserna så jobbar vi oftast med platserna där berättelserna sägs ska utspelat sig. Och när det gäller Stormannen Hök och Jättarna i dalen så är det ju Gutedalen som är en av de mytomspunna platserna som finns i de gamla nedtecknade sagorna. Med illustrationer, plats, musik och berättande så iscensätter vi berättelserna ifrån förr för framtiden. För med den moderna tekniken kan man göra väldigt mycket om man kan sin sak, det vill säga. 3D-objekt kan gå att bli en illustration, så som man gör i spel och film. Så kan man göra med lokala legender här på landsbygden. Ja, det och lite till är vad vi har gjort här i sommar på Nygård. Och vi vill rikta ett stort tack till alla som har stöttat oss under sommaren. Det har dock inte skett utan kraftansträngning. Vi har varit få som har drivit det här. Otaliga ideella timmar har pågått i det här projektet ifrån start. Och vi hoppas på att växa och kunna jobba med det här på full tid framöver. Men då krävs det lite grann. Och det finns olika sätt. Du kan stötta oss. Antingen genom att engagera dig i föreningen och bli en av våra berättare och jobba tillsammans med oss. För nästa sommar ska vi göra en ny sagosommar i planen. Eller så kan du stötta oss genom att bli bara medlem i vår förening. Eller köpa en av våra Ekshäradstapeter. Tapeten är en illustrationsresa där Ekshärads berättelser slingrar sig från forntid till digerdöden. Och de här finns i begränsat upplaga, totalt 100 stycken, varav vi redan sålt en hel del. Så vill ni få tag på en så köp den nu medan den ännu finns. Stort tack för att ni följt med oss i sommar på den här sagoresan. Det kommer fler sagoresor och somrar dock. Och tills dess, återseende.